ljus. På det här stället så får man ta med sig Bring Your Own. Så vi ska tacka Social Video som lånar ut sin jättevigg här. Välkomna till Stockholm Social Media Lunch. Speciellt ni som inte har varit här, det är några stycken. Några vi bara ser då och då. Jag hade inte riktigt förväntat mig att det skulle bli sån här uppslutning när jag tyckte att det är väl kul med API-er. Och det var ännu fler anmälda, men jag tror att det blev lite avskräckta. Dels av kön där ute och dels när jag skrev att vi måste vara i tid för att få mat. Men vi ska försöka hitta en annan lokal. Är det någon som har bra, förslag så tar vi det på Facebook-sidan. Idag så ska vi som sagt prata om API-er och vi har fantastiska människor här. Vi har fått hela Sverige-eliten faktiskt på API-er, så tänk vad man kan göra ibland. Så att jag vill gärna att ni kommer fram här och ställer er. Vi har Andreas Kron och sen så har vi Jonas Leijon som just dök ner här, Mr. Datagov. Precis. Och vi har Ted Valentin där. Woo! Som dessutom håller på med en hemlig ny spännande startup. Och vi har Roman. Nej, men du kan en hel del om det. Du är redaktör för Mobile Business. Där får vi in det. Och vi har Erik. Du får berätta själv vad du gör. Jag är utvecklare men är väldigt intresserad av API. Och upptäcker en massa API som inte är meningen att man ska upptäcka. Nej, precis. vi får se. Jag tänkte först om Andreas vill komma fram och ställa dig med. Så vi alla ser dig där. Precis. Ja, vi börjar med nybörjarfrågan. Och det här ska vara lite interaktivt, så hoppa in och ställ frågorna när ni har alla här. Så att, vad är egentligen ett API? För det snackas jättemycket om API fram och tillbaka just nu. Och om det är icke-tekniska människor som tycker att jag blir för geek och teknisk, så får ni stoppa med frågor. Ett API, det är ett strukturerat sätt att komma åt data från olika datasystem. Det låter ju rätt tråkigt. Men om ni tänker på hur ni använder nätet varje dag, så antar jag att ni ser en och annan Google Map lite då och då. Ni kanske ser väderprognoser från olika tjänster. Ni använder kanske tjänster som på något sätt interagerar med Facebook. Och då använder ni API varje dag. Ofta när man pratar om API så pratar man om det från utvecklarnas synpunkt. Vad kan utvecklarna göra med det här? Eller från företags synpunkt. Vad kan företag göra med det här? Men det viktiga är ju konsumenterna, alltså slutanvändarna. De som faktiskt använder tjänsterna som tas fram. Och fördelen med API från konsumenternas synvinkel, det är ju att det kommer fram nya innovativa tjänster som aldrig hade funnits tidigare. Nya tjänster som samkör data från olika system. Som jag som Ted gör och visar jobbannonser på en karta. Det hade inte gått att göra via API till exempel. Tjänster som rekommenderar vilken musik ska jag lyssna på Spotify om jag tycker om Lady Gaga. Och då använder de olika API för att ta fram de rekommendationerna, så kan man lyssna på det på Spotify. De tjänsterna hade inte funnits utan API. Så för stora fördelen för konsumenter är att det finns någonting nytt, någonting innovativt, även i små, små nischer. Fördelen för programmerare och utvecklare, det är ju att man har mycket mer leksaker att leka med plötsligt. Man kan använda andras jobb på väldigt enkelt sätt. Det finns API för ansiktsigenkänning. Behöver ni det i era tjänster? Det finns ett API. Låtrekommendationer som jag sa, kartor. Det finns ett API för att lista alla UFO, rapporterade UFOs i världen, med 60 000 rapporter som finns via ett API, etc. etc. Så som utvecklare så är det är bara en guldgruva att ta av. Använda Twitters och Facebooks API bara sparar jättemycket tid, ger tillgång till 700 miljoner användare i Facebooks fall. Och det är väldigt enkelt. Det är väldigt enkelt för utvecklare att göra det här. Och ta sina idéer och bygga någonting unikt. Och för företag som tillhandahåller API så är ju fördelen att det finns utvecklare som gör grejerna. Som företag så har man kunskap om ett litet område, man har tillgång till begränsad data. Men om man erbjuder det som ett API så kan utvecklare ta den här datan, kombinera med annan data, ha egna nya idéer och skapa någonting nytt. Och
genom att skapa någonting nytt så kanske man kan sälja tillgång till sitt API, man kan tjäna pengar direkt. Man kanske kan använda det i sin marknadsföring. För använder mitt API, ja, men då kanske de måste visa min logga, det är liksom del i avtalet. Och då syns jag plötsligt överallt. Tänk på det varje gång ni ser en Facebook-logga på någon hemsida någonstans. Det är via ett API, det är marknadsföring. Facebook finns överallt. Samma med LinkedIn, Spotify och ja, alla loggor ni ser på alla möjliga sidor är via API. Ren marknadsföring. Och givetvis kan företag använda det för att spara tid. Använda andras API för att spara tid i implementationen av era egna produkter. Så det var kanske inte så kort, men bra. Väldigt bra! Tack! Roman, nu när vi är inne ändå på affärsmässigheten. Vad skulle du vilja säga där som sitter på Mobile Business och pratar affärer hela tiden? Ja, det som är viktigast är kanske att haka på det som sades här idag, Mikael. Att, det är, man får tänka på affärsnyttan med att släppa ett API. Det här är frågan om riskspridning egentligen. Om man gör det rätt från början så är frågan om att man kan göra en väldigt smart riskspridning där utvecklarna står för inte bara utveckling utan även marknadsföringen, för att man trycker ut det här i fler och fler kanaler. Så det är väldigt mycket detsamma som sades. Men det finns också uppenbara risker med att tillhandahålla API:erna på ett sätt som gör det möjligt att tränga in i backbone och få tillgång till information som man kanske inte egentligen skulle ha haft tillgång till. Så det handlar väldigt mycket om att se behoven från ett affärsperspektiv, försöka matcha dem genom att tillhandahålla rätt tjänster, men samtidigt också se vilka nackdelar, hur man ska begränsa det här så att det inte blir ett otillbörligt användande. Så det är en risktagning, men det är också en riskspridning. Det är inte dubbelt. Och det man kan säga är väl att det är en väldigt god idé att ta hjälp utifrån när man utformar ett API utifrån en organisation. Så att man får en väl genomarbetad plan för hur det här ska användas också ute hos utvecklarna. Andreas och Jonas, ni jobbar ju båda två med API:er dagligdags och tar fram det. Vad skulle ni säga är, för de som sitter här, vad är verkligen det man ska tänka på när man som oteknisk beställare vänder sig till någon för att ta fram något? Kan inte komma fram där? Stå inte där, tryck i hörnet. Tekniken är ju en sak. Just det, bravo! Jag märkte att jag kramas inte. Tekniken är en sak. Och det går alltid att lösa tekniska problem. Och man tar in någon som kan tekniken om man inte kan det själv. Och kanske även om man tror att man kan det själv så att det blir rätt. Men det är viktigt att tänka på att det är mer än teknik. Har man utvecklat ett API som man vill att många ska använda, så är det marknadsföring och det är kommunikation. Det är mycket sånt runt omkring, det är inte bara teknik. Så i teknikens fall kan man ta in specialister, men man måste vara medveten om att det är mer än bara det tekniska lösningen. Det finns jättemånga API som ingen känner till. Man kan inte hitta dem. De är dåligt dokumenterade, inga kodexempel, det är ingen marknadsföring och så vidare. Är det inte också det här, för jag tänker när man hör de här jättestora IT-haverierna, att man har inte riktigt haft klart för sig från början vad man vill göra eller varför? Ja, och att man råkar släppa ett API. Ja. Att det inte är tänkt att det här ska inte användas utanför organisationen, men det råkar komma fram ett API. Erik, som står här någonstans, hittade ett API, ett SJ-API igår eller förrgår från deras Android-app. Kan sniffa trafiken mellan appen och SJ-server, dokumentera det, det finns ett SJ-API. Jag tror inte det var tänkt att bli publikt. Även om det var tänkt att bli publikt så tror jag inte att Trafikverket tänkte släppa ett API. Nej, Erik igen. Kolla på deras nya hemsida och märkte att man kan ju faktiskt dokumentera det, ett API där man kan få fram jättemycket information om hållplatser och så vidare. Det tror jag inte de hade tänkt släppa publikt. Så det är väldigt lätt att råka släppa ett API. Mm. Och det är också viktigt att tänka på att även om man inte har ett officiellt API så finns det på er hemsida. Finns informationen i digital form så kan någon annan skapa den och bygga ett API på er data.
Så finns datan tillgänglig så är det någon som kommer använda den förr eller senare. Där ska man säga, det finns ju en sajt som heter Programmable Web som listar alla API-er som åtminstone man vill att folk ska hitta. Där kan man hitta väldigt mycket roliga saker, kan jag säga. Jonas, du har ju jobbat jättemycket med att försöka få offentliga sektorn och myndigheterna att börja med API. Jag kommer direkt från ett annat möte där vi har pratat om just e-förvaltning då. Det vill säga att många pratar ju om öppen data eller open data. Det vill säga om man tar handlingar eller dokument på myndigheten så är de oftast offentliga handlingar. Det vill säga att vi som medborgare har rättighet att ta del av de här handlingarna. Och för myndigheterna, de strävar ju efter eller inte. Men myndigheterna vill ju egentligen vara kostnadseffektiva. Det vill säga att våra skattepengar ska ju få maximal. Vi vill ha en bang for the buck så att säga. Och istället för att vi ska få ut papperskopier när vi börjar göra ut någonting eller information exempelvis, vill man gärna ha ett API så man kan få ut samma information via ett API. Och det är någonting som vi tycker är väldigt hårt då på myndigheterna och kommuner för den delen. Och sen handlar det inte bara om att hämta information, utan det kan handla om att lämna information också. Allt från om man vill vabba exempelvis, då finns ett API för att vabba och sådana här bitar också. Så det är viktigt att tänka på också. Myndigheten har ju som sagt mycket att spara på det här eftersom att det minskar ju handläggning också. Ta exempelvis PTS kan få ett exempel då. Man får många förfrågningar om man kan få... Post- och telestyrelsen ska jag säga. Ja, precis. Förfrågningar då, vilken operatör till och hör det här mobiltelefonnumret. De fick många sådana förfrågningar och sådana har de skapat ett API för det. Så nu har då Post- och telestyrelsen ett API då. Du kan ställa en fråga om ett mobilnummer och få tillbaka då vilken operatör det är. Och det är ett utmärkt exempel. Myndigheterna är lyhörda då och tar till sig de frågorna som kommer. Kan man berätta om ditt äventyr med PV också? Ja, precis. Det finns andra exempel då på myndigheter då som egentligen lagen säger bara att myndigheterna behöver bara lämna ut papper. Och om jag då kommer att fråga efter en databas som också egentligen...